Så tänkte jag visa er hur man enkelt och lätt kan vika ett flygplan av ett litet papper. Det här brukar inte fungera så bra om ni ska ut och flyga långflygning. Men om ni bara ska ut och flyga genom trädgården, det kan ni ändå hjälpa lite grann. Så ni ser jag tagit helt vanligt A4 och helt enkelt bara vikt det rakt över så här. Ja, ni ser bra. Superbra. Så, det här är den enklaste modellen man kan göra flyg med ett flygplan. Sen tar jag hörnet här, the square, the side corner. Vikar man ner så här. Så, och så bara drar man över lite streck där. Man bänder över, viker igen. Och nu, mina vänner, är vi nästan där för att kunna gå igenom hur man verkligen kan flyga ett flygplan. Här har vi nu det prototyp, the mail the canal. Okej, guys. Vad säger ni nu då? Här har ni ett stridsflygplan av bästa kvalitet.